Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ah, det blir en god morgonvideo. Ah, god morgon allihopa och hoppas ni har sovit gott. Ah, och idag ska det komma 3 videos. Ja, så är det. Ah, vi får se när de kommer. Ah. Men hoppas ni har sovit gott i natt och jag hoppas ni har... Ja, jag hoppas det. Ah. Och då får vi se när videorna kommer också. Ah. Så är det. Ah. Då så, glöm inte att prenumerera, kommentera som jag sänder allra nästa video och ge mig en like och god morgon. Ja, ja. Det var länge sedan vi tog skolavslutning, vi har sommarlov fortfarande. Ja, så är det, det är kul. Ja, kan man vara hemma och titta på skräckfilmer på hela natten. Ja, så är det, jag bara skojar. Eller jo, jag har varit uppe hela natten i... Nästan, jag var typ 3. Ja. Tack för att ni har kollat, glöm inte att prenumerera, glöm inte att se på den här videon. Hejdå! Hoppas ni har sovit gott. Ja. Hejdå!